Hej, Tom Lindman heter jag. Jag pluggar till folkhögskolelärare och jag gör min lärarpraktik här på Sundsgården. För mig är en ledstjärna någon som jag kan inspireras av och också en person vars beteende jag kan ta efter i min vardag. En ledstjärna behöver för mig också vara en person som jag har en personlig relation till, som jag på något sätt känner. Jag tänker att alla lärare borde vara ledstjärnor och att det är något som våra deltagare förtjänar av oss. Och en ledstjärna kan man vara på väldigt många olika sätt såklart. Men jag tänker just inom folkhögskolan så är ett sätt att vara det att värna och stå upp för folkhögskolans värderingar. Så som allas rätt till utbildning, inkludering och mänskliga rättigheter. Och det kan man göra på många olika sätt. Men ett sätt som jag har fått äran att göra det på är att arbeta med Forumteater. Jag ledde arbetet med Forumteater när vi på Sundsgården hade ett utbyte med en organisation i Albanien. Forumteater kan beskrivas som en form av rollspel där man kan använda det med många olika syften. Men vi använder det med syfte att träna etik och civilkurage. Deltagarna fick då i olika grupper göra små pjäser som de fick spela upp. Och teman de jobbade med var våld, förtryck, människovärde och inkludering. Och de här små pjäserna baserades ofta på deltagarnas egna erfarenheter. Och sen fick åskådarna då, efter att gruppen har spelat upp scenen, hoppa in i situationen och försöka förändra den. Vara någon utifrån som kommer och försöker förändra situationen till det bättre. Att vara ledstjärna tänker jag handlar också mycket om att stötta och uppmuntra andra att bli ledstjärnor. Och där kan Forumteater vara en metod.